Jag känner mig som poet egentligen i början. Jag debuterade som poet. Poet är liksom min grundform, tror jag. Sen har jag skrivit en roman och så har jag skrivit 3 essäsamlingar och sådär. Men det är ändå, liksom det var där jag började och det är liksom runt det poetiska som min tankeverksamhet rör sig, tror jag. Jag tror jag tänker som en poet. Poeter bryr sig liksom inte så mycket om handling. Nej. Jag kan se en film och så tänker jag, vad handlar den om? Jag har ingen aning, men jag såg vissa detaljer. Alltså till syvende och sist så tror jag det handlar om att liksom värdera ords flertydighet och vara inne liksom i den enskilda sättningen, den enskilda satsen, det enskilda ordet och liksom tänka på det. Och då kanske till priset av, på sätt och vis, men liksom någonting som är liksom lite bredare, till exempel handlingen. Där jag vet att med mina barn, jag brukar se på liksom krimi och så brukar mina barn ställa några frågor och jag har inte förstått någonting. Jag förstår liksom inte vilka som är personerna. Men jag ser detaljer. Alltså bokstaven som uppfinning är ju en fantastisk sak egentligen. Där man ändå kan, människan kan förlägga sitt inre liv liksom utanför sig själv. Och man kan minnas saker genom att förlägga det på papper och så har man det i arkiv eller på bibliotek och så vidare. Det är bara det att liksom bokstaven eller texten som minnesbank liksom helt enkelt inte behövs längre på samma sätt. Utan jag menar, vi har hela molnet med alla bilder och vi har hela liksom internet som faktiskt inte är uppbyggt på bokstäver utan på ettor och nollor. Så att det är liksom det är som bokstavens funktion som minnessparare är inte nödvändig längre. Alltså det kan också bli ganska spännande. Det är hotat, det är truet eller vad det heter. Men det kommer också någonting nytt. Alltså, människans sätt att uttrycka sig och människans sätt att förlägga sitt inre liv utanför sig själv har ju absolut inte upphört, snarare tvärtom. Jag menar med artificiell intelligens och så vidare. Boken är ju en otrolig uppfinning som faktiskt är svårslagen. Jag menar, man märker om man sitter med mobilen några timmar, man mår liksom inte bra. Jag tror väldigt få mår bra, utan det är som att äta, det är som att äta för mycket chips liksom, eller godis. Man mår inte bra. Att vara inne i en bok, antingen liksom sugas in i en handling, i en roman till exempel, eller läsa dikt, kanske inte då för att sugas in i handling utan för att, upptäcka nya tankar via ord som man läser. Det får man på sätt och vis bäst och mest ostört i en bok, tror jag, fortfarande. Alltså för det första, om man frågar liksom en psykoanalytiker om vad man tycker om familjen, det är ungefär som att fråga en läkare om kroppens betydelse i en läkarundersökning. Det är liksom familjen det handlar om. Så att, som psykoanalytiker så är det är mycket det handlar om i vilken psykoanalys som helst. Alltså man pratar om sig själv och hur man blev sig själv. Och där är familjen och föräldrarna, eller givetvis frånvaron av föräldrarna, oundvikligen med hela tiden. I mina böcker har jag skrivit mycket om min familj. Mina föräldrar dog när jag var alldeles för ung. Min pappa när jag var 19 år, min mamma när jag var 29. De förekommer i mina böcker. Jag har liksom gjort någon form av sampling av min pappas dagböcker. Jag har skrivit om mina barn. Jag har skrivit en dikt som består av min sons första 32 ord. Det kanske är världens vackraste dikt. Jag är ju
typ en konceptuell poet. Alltså jag liksom skriver dikter på, alltså kanske inte, jag sitter liksom inte och skriver och kommer på någonting ur mitt liv, utan jag hittar på olika idéer som jag liksom använder mig av för att sätta en dikt i verket. Alltså till exempel min sons ord då, förstår du? Alltså det är ju så. Jag kommer på idén, sen så att jag skrev ner, vad säger han? Lampa, matta, ris, potatis och så vidare. Och jag tänker, det är inte en existentiell dikt, en konceptuell dikt. Jag har läst Ulysses av James Joyce nu en gång för 3 år sedan och så läser jag den igen i vintras. Jag vet inte om det är en förebild, för det är som så, men det är galet bra, det får jag ändå säga. Emily Dickinson håller jag på och översätter. Det är också någon person som jag tänker på hela tiden. Faktiskt, både hennes dikter och hennes liv på något sätt. Så det blir 2, det är inte konceptuella, nej. Men det är två klassiska poeter, eller författare. Min pappa var bibliotekarie, så det fanns mycket böcker hemma. Jag var inte så himla intresserad, tror jag. Jag spelade handboll och fotboll och liksom jag höll på med andra saker. Sen blev jag liksom intresserad av litteratur kanske när jag var 17-18. På liksom klassiskt ungdomsintellektuellt sätt. Jag läste liksom Kafka och Jean-Paul Sartre och sådär och tyckte att det var... Ja, jag vet inte att det var... Alltså dels att det var bra naturligtvis, men också att det var att jag ville vara en ung man som läste Kafka. Så. Och det var en ansträngning. Men det lärde mig mycket och så att det var på sätt och vis någonting som inte, jag har liksom inte med mig det naturligt. Utan det var förknippat med någon slags ansträngning. Det tror jag. Du är kanske inte eneste man som har varit ung man som läste Kafka. Jag tror vi läste Kafka. Exakt så. Men det var också så här, sen så tänkte jag att jag skulle skriva, det var också någonting, jag läste några dikter och tänkte jag ska skriva dikter. Men jag gjorde aldrig det liksom. Men jag läste dikter och jag tänkte att jag skulle börja. Och till slut så sa jag att jag skrev dikter, men jag hade inte gjort det. Men sen efter ett tag så träffade jag en vän som skrev poesi. Vi var kanske 21, 22, 23 typ. Och då satt vi på kvällarna och skrev dikter på skrivmaskin och läste varandras dikter. Jörgen Lind heter han, väldigt bra svensk poet. Så det var någon slags upptäckt, också med hjälp av honom. Vi läste varandras, det var fantastiskt. Det var min vad ska jag säga, litterära, det var då som det sprack upp så här. Och jag förstod också att jag var ganska bra. Ja. Det var också ganska bra faktiskt. Fantastiskt. Det skulle vara att läsa. Det är väl någonting, man kan ju ibland tänka att det finns det är någonting med litteraturens... Man kan säga att det finns liksom en litteratur utan litteratur. Alltså det finns litterära sammanhang, det finns litteraturfestivaler, det finns arrangemang och så vidare. Men boken är ju under hot, är trued som vi sa där. Och jag tror att det är att litteratur har blivit någon slags nästan attribut så att säga. Men att själva läsandet är ju, folk läser för lite. Och på sätt och vis, jag ska inte säga skriver för mycket, men det har skett liksom en förskjutning från att vara konsument av litteratur till att vara producent av litteratur. Där ju alla personer i princip som har sociala medier är ju textproducenter. Alltså är ju publicister kan man säga. Vi alla är publicister. Men det är på bekostnad också av läsningen. Och jag tycker att man lär sig skriva bra genom att läsa bra litteratur. Svårare är det inte.